Tjena allesammans, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video på min kanal. Idag så är det dags för första avsnittet och första omgången av Tropsy YouTube League. I första matchen så ställs jag mot en sjukt bra motståndare. Jag möter ingen mindre än Dalen. En länk till hans kanal kommer finnas nere i beskrivningen. Och om ni inte har sett första mötet mellan mig och Dalen, gå in och checka det på hans kanal, för det kommer ligga uppe när den här videon släpps. Så det här laget har jag i bakgrunden. Jag har det Team of the Group Stage, Lacazette, jag har Dembele, jag har Pogba, Kanté, Martial. Ja, ni ser laget på skärmen. Det är ett sjukt bra lag och det har presterat sjukt bra för mig den senaste tiden. Om ni inte vet hur Tropsy YouTube League fungerar eller vad det är, så kolla in min senaste video där jag går igenom turneringen helt enkelt. Så det här är mitt hemmamöte. Nu ska vi ta och bjuda in Dalen till en match och så ska vi se hur det går mellan oss. Det ska bli sjukt kul att möta Dalen. Kom igen nu. Och nu ska vi se vilket lag som Dalen har. Och vi har det här laget och kommer upp emot det. Osmane Dembele, Swans to Watcherna, Aubana, Martial. Har ett sjukt bra lag med Nainggolan. Ett väldigt välbalanserat lag. Och det är lite liknande mitt lag. Vi har Martial, båda två, Dembele och Kanté. Så det blir sjukt tight match. Hoppas dock vi tar den här. Det är sjukt viktigt att börja bra i omgång ett. Kom igen. Kom igen nu, boys. Nu plockar vi 3 poäng här. Kom igen nu, bra läge här med Martial direkt. Fram till Martial. Åh nej, den kommer inte riktigt fram. Dålig passning där. Kolla han bra, fram till Lacazette, tillbaka till Martial som gör bra vändning. Kan vi sätta den? Oh, vilken räddning av Butland. Sjukt bra inledning, ett bra läge direkt i matchen. Men vi kan inte sätta den där riktigt. Kommer en bra hörna här, inte Lacazette. Ah, vinner inte den där mot Smalling. Åh, nu är omställningen här, Alba med mycket pace. Kan Pogba ta han? Bra, Walker, grym brytning. Nu har vi kontringen här också, Martial. Vi behöver lite mer folk framåt. Fram till Lacazette som är tillbaka. Kan Lacazette hitta Kanté? Det kan han, Kanté. Och han sätter 1-0, Kanté efter redan 7 minuter. Vilken löpning av Kanté. Av alla spelare som vi har framåt. Men Kanté är på rätt plats vid rätt tillfälle. Och kan raka in den där längs Butland alltså. Vilken start vi får på matchen. Exakt den start jag vill ha. Fan vad får jag. Ja, vi får tillbaka bollen igen där av Kanté. Bra, inte Dembele. Tillbaka till Lacazette. Kan vi spela den där på Dembele? Oh, vilken passning det hade kunnat blivit. Kan vi kontra? Ja, det kan vi inte. Vi slår bort bollen istället. Det var inte det jag ville göra. Bra till Alaba. Kommer du se om han... Åh, han viker in där. Grymt försvarsspel. Bra där. Boateng, vilken beast. Och det där var ju bra läst av honom. Men Pogba vinner den där nickduellen. Tillbaka till Lacazette. Kan Lacazette gå på djupet i kannan? Kom igen nu, Lacazette. Vänder utåt. Snyggt. Martial. Fram till Dembele. Så stannar. Viker in. Avsluta. Straffdomaren. Yes, vi får straff. Straff i 20:e minuten. Vi har chansen att ta en 2-målsledning nu. Den här straffen blir sjukt viktig. Ja, det är solklar straff när han kapar Dembele precis när han tar och skjuter. Och vi har en enorm chans just nu att förvalta den här. Kom igen nu, boys. Nu kör vi. Vi stänger av siktet. Nu jäkla. Kom igen, Pogba. Kom igen, Pogba. Kom igen, Pogba. Och Pogba sätter den. 2-0. Pogba. Dab. Extremt skönt att ta ledningen med en 2-målsledning så här tidigt in i matchen. Pogba dunkar upp den där utan tvekan. Åh, nej. Alba, åh, Smalling, vilken block alltså, wow. Ja, nu bjuder vi in lite mer här. Håll tätt nu bakåt, Anton, innan halvtid, kom igen. Han vänder bort han. Åh, där har vi 2-1, precis innan halvtid. Det var inget bra försvarsspel alls där, alltså jag vänder bort mig helt med Smalling. Och fasen, jag ville ju ha en 2-0-ledning in i halvtid, men det får vi tyvärr inte. Och där blåser domaren av för första halvlek. Och det är en ganska jämn match än så länge. Jag har ganska mycket boll på mitt plan, men jag kommer liksom inte helt fram ordentligt. Och vi har 3 skott på mål, båda två. 2-1 leder vi dock med. Så det är skönt att vi leder i alla fall. Hoppas jag inte tappar det här bara. Måste ha bättre försvarsspel. Bra till den delen. Hitta fram till Lacazette som kan sätta 3-1. Oh, men shit, vilken block han får in. Bra Kanté. Fram till Pogba. Kan Pogba avsluta? Men hur missar han? Jag var helt säker på att den där skulle gå in. Åh, vad nära att jag vände bort hans mittback. Men vi får tillbaka den. Osmane Dembele. Han tabbar sig. Och den där går in. Vilket skitmål. Men jag tar det. 3-1. 65 minuten. Det har legat ett mål i luften verkligen på min sida. Och där får vi extremt flyt med oss när vi skjuter bollen mellan Butlands ben. Och den går in i mål. Vilket skitmål. 3-1. Så skönt. Åh, vilken passning. Lacazette, åh, Lacazette sätter 4-1 i 75 minuten. Vilken passning av Pogba som serverar Lacazette det där friläget. Och inte en chans att Lacazette missar där med sin 96 finishing. Vilket mål. Nu har Dalen droppat kontrollen, jag vet faktiskt inte vad han gör. Om han har gett upp helt enkelt eller vad han gör. Men vi fortsätter väl spela på antar jag. Jag tänker liksom inte göra massa mål på datorn. Jag menar, det kommer jobba och göra att jag får en enormt bra statistik framåt. Så jag menar, det är ganska oschysst att spela klart den här och bara ösa in massa mål. Om det skulle vara så att i slutspelet att det är avgörande kanske att jag gjorde typ 10 mål mot Dalen i den här matchen. Så
så känner jag liksom, ja men vi kan lika gärna bara spela av den här matchen. Och vi vinner till slut matchen med 4-1. Enormt skönt att börja hela Tropsy YouTube League med en vinst. Gillar ni Tropsy YouTube League så smasha like-knappen. Kan vi smasha 500 likes för den här vinsten mot Dalen, hade varit sjukt uppskattat. Glöm inte att checka in Tropsys YouTube-kanal, länk kommer finnas nere i beskrivningen. På söndagar klockan 3 så kommer Olle gå igenom alla grupper och titta på resultat och tabeller och sånt, hur det ser ut. Men det är allt jag har att bjuda på idag. Jag får tacka så hemskt mycket för att titta på den här videon. Lämna gärna en kommentar om du tyckte videon var bra. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra, tja!